Idag ska vi göra en airtrack-video. Men jag har fått samarbete med idrottshallen.nu. Idrottshallen.nu. Där kör ni deras mobilnummer. Så det är en fläkt där som blåser upp den. Och vi har fått sponsor med en 10 meters lång. Så vi ska bara visa lite skills och så. Så vi kör. Backflip? Kör. Nej, jag kan köra. Jag kan inte landa. Front flip. Jag kan göra sidekick. Vilken fin sidekick. Ja, ni kör då. Jag testar en gång nu. Är det något eller sker eller? Jo, fan. Cinnamon challenge. Man tar en sked med kanel. Nu står vi här och jag prövar vi kanel. Vänta, jag ska bara fokusera på det, din fucking monitor. Här, kanel. Nu ska vi fokusera där. Och han kommer, jag häller upp. Okay. Han tar en matsked här. En matsked. En matsked. Det blir något helt sjukt. Du får köra där. Det är ju fan skitkonstig kanel. Nej, det är farligt kanel. Okej, nu kör vi. Mer! Det här räcker inte. Men jo, det gör det! Det där räcker ju. Det är vissa som tar hela matskedet. Så det där! Men det där gör! Här har vi den. Du måste få reaction i kameran. Vänta! Okej. Ett. Kör! Ett, två, tre. Smått ut! Okej, jag kommer också köra.